Det har varit stort fokus på vädret den här veckan och det var aviserat såväl snö som snöblandat regn under eftermiddagen. Men när man blickar ut över banan så ser den minst sagt skonsam ut. Joakim Löfgren, du har känt på den. Vad säger du? Det är en bana som är liksom gjord för barfotakörning och så bra bana som vi nästan tar för givet att vi får när vi kommer till Halmstad. Det är ju mycket kompetens hos det här gänget som sköter den här banan. Så att banan det är en Halmstadbana, kan man säga. Det är dock inte 25 grader ut och så att säga en självspringande bana. Men inga problem som du ser att tävla barfota? Nej, kan man inte tävla barfota idag då beror det inte på underlaget. Är den krävande att det är grovt material om man pratar i sådana termer när man lägger på nytt material? Eller hur upplever du det? Nej, inte den här gången. Nu har de ju lagt på ett finare material. Så att det finns nog ingenting som så här på förhand påverkar spelare eller tränare liksom i vilka val, utan har man tänkt att man ska köra barfota så finns det ingen anledning att inte göra det, det är min uppfattning.